Larsson gör ett gott jobb mot Helsingborgsspelarna och håller vidare. Här kommer Kron. Samuel Kron avslutar och håller mål! 1-1. Halmstad gör mål. Samuel Kron. Lundevall får in den där bollen riktigt bra. Och då är det kvitterat. Ja, han får sätta dit den till slut. Samuel Kron. Ner, Gerstan han dit, men Boman kan släppa loss bollen på Kron. Karim finns i straffområdet. Nu är de fler där. Kron letar eget mål och hittar det. Inte provocera, men vi tar målet först. Titta här, det är så passivt försvarsspel, men också vaket av Karim som landar i straffområdet och flippas omkring den här bollen. Och skjuter! Och med returen i mål! Andreas Johansson stöter in det. Den är där. Det är ordning på den bollen. Det blir Kron. Med Halmstad. Tommy Kron. Lurar Skulason och inlägget då. Nori som får försvara igen här när Kron utmanar. Får in den också. Det är ett väldigt bra inlägg i ramen. Men där står han på rätt. Skulason lägger vidare mot Kron som tar sig fram och får en riktigt fin möjlighet också. Kommer ut med bollen faktiskt. Kron drar iväg den där till Antonsson. Antonsson! Antonsson i straffområdet. Kron. Och här kommer Todd Wikström. Det kan bli kontringar för Kron. Antonsson vill ha bollen i mitten. Antonsson! Det blev en bra passning. Bollen på kanten för nästa inspel som kommer här mot Antonsson. Får själv ta över när Karim inte riktigt når den. Bra gjort av Samuel Kron. Kron pekar, vill ha den här bollen av Kurtulus. Får den också. Tar sig Liro Mario. Jenbäck skickar bara undan rakt till Kron. Här tar sig Kron förbi Nori. Karim genom Antonsson. Det ändå om att spela Kron. Kron med skott. Det gör räddning Keita. Anfallet inte över. Kron. Nästa lyftning. Och det är så nära Antonsson. Boman. Antonsson till Kron. Boman skyndar sig in i straffområdet. Och det är inte alls dumt. Antonsson med skarven mot Boman som skarvar vidare. Här kommer Kron för ett bra läge. För Halmstad tar ledningen i den här matchen. Det är ett väldigt fart här ute på kanten. Men stoppas upp och går in på Alamari. Det här är bra gjort av Kron som är så där nära att vinna motlägget. Och så går den till Antonsson ändå som tvingar Carl-Johan Eriksson. Sällan avslut, rullar vidare. Kurtulus på väg fram. Det är en underbar klack vidare av Kron. Och så Kurtulus boll in. Och den hamnar hos Karim i mål! Schiller ut mot Chilufya. Kindell finns med. Bra försvarsspel från Samuel Kron. Hinner han? Ja, han hinner den. Ja. Bengtsson vidare till Kron. Och kan Kron ta sig fram på det här sättet. Och då finns Karim in i mitten. Och ända där borta kommer Boman. Och Karim är där. Och så blir det en kont. Oj, bra här gjort. Boman. Mot detta oerhört intensivt arbetande Halmstad. Tvungen att göra två mål här för att det ska kännas på riktigt. Här kan det bli två mål åt andra hållet. Elbouzedi, den här gången
förbi Kron höll jag på att säga. Men det dröjer och Kron hinner dit. Och in mot Kron. Som vinner den duellen. När de har bollen att sätta upp tempo i den. Försöker få till de här spelvändningarna från ena sidan till den andra och därifrån anfalla. Få Örebro att flytta på sig och sen sticka in bollar och komma i djupled. Pekar direkt. Där vill jag ha den. Bra gjort. Petar in den igen. Jens Johansson, Karim, Kron. Där är det inte långt borta. Boman. Kron. Matche. Som väldigt högt upp i en fin position. Tyckte nästan han skulle kunna fått den. Kan få den nu istället. Mm, av Samuel Kron. Visst. Då går det bättre. Till Bengtsson som skickar in den här och Karim är där! Kontringsläge. Ett bra sådant. Sadat Karim. Antonsson. Karim sen. Boache finns centralt. Antonsson finns centralt. Oj. Samuel Kron. Han gör en dribbling istället för att släppa till Boache. Nu kommer passen till Boache. Och då är Friberg i kamp. Till Alamari. Bengtsson viftar på vänstersidan. Helt öppet där. Passningen kommer till honom till slut. Och det är så nära. Och fortsätter framåt. Kron. Ja, det är ett bra inlägg. Till Tott Wikström. Han får fortsätta. Till Kurtulus på nytt. Här kommer Kron. Det gick ju såklart inåt. För att få utrymme. Bra bollvinst av Allansson igen. Vinner ofta bollar sådär. Hittar in bra mot Antonsson som faktiskt vänder med sig bollen till slut. Sadat Karim ut i Kron. Kron in med bollen. Här för Sadat Karim Lyfton! Krävs inte mycket för att det ska finnas gott om plats. Mer HBK nu. Inlägget. Här för Johansson! Och en jätteräddning då in! Här är ställa om. Andreas Johansson igen. Bra. Lägger fram bollen och det är 3-2-läge. 4-2 om han skyndar sig på. Här kommer bollen för Johansson. Ny räddning. In igen. Då fattas han i försvaret när bollen går fram till Antonsson. Här kommer Antonsson! Ja, klickfotat Samuel Kron. Verkar vara fel match. Kron. Där kommer passningen till Bengtsson. Här börjar Halmstad bra. Men Halmstad fortsätter här att trycka på genom Baffo. Här är Kron. Inlägget in i mitten. Här är Lundervall.